Välkomna tillbaka till Poppy Playtime Chapter 3, Part 3. Det här tar väldigt lång tid, Jennifer. Ja, jag vet, men jag gör så gott jag kan. Du är ju också här. Ja, jag vet, och jag hjälper dig så gott jag kan. Ja, precis. Det är inte på mig bara att det här tar tid. Faktiskt. Nej. Du kan ju inte heller. Nej, det är det inte. I senaste avsnittet så tog vi oss igenom Home Sweet Home. Mm. Och sen så, vad heter det, träffade vi några trevliga figurer som säger att de är våra vänner. Ja, det känns ju det misstänksamt. För de har försökt mörda oss innan. Ja, vi träffade Poppy och Kissy Missy. Ja. Men de var i alla fall där. De sa hej. De sa följ efter oss, vi är dina vänner. Mm. Du har valt att lita på dem. Det här är på dig om vi dör. Ja, jag hade ju inget val. Det fanns ju inget alternativ att så här, lita inte på dem. Det fanns det ju. Nej. Det stod lita på dem, men lita inte på dem. Då sa du ja. Nej, det gjorde jag väl inte. Okej, nu kör vi. Jag vet att det kommer. Ja. Det kommer, kommer. Åh, oh, herregud. Ja. Okej, där kommer de. Där kommer. Ser du, du är så snäll. Ser du, hon heter Poppy. Ja, det är hon som är Poppy. Ja, hon, det är hon. Jag förstår inte varför de försöker få det och verkar som att de är snälla. Det är de ju obviously inte. Men är det där den du dödade förut? Jag har ju dödat Mami i alla fall innan. You've been through so much. Ja, det har du verkligen. Ja, jag har verkligen varit igenom jättemycket. Ja, det gör jag verkligen. Okej, okay, du ska få en explanation nu. Ja, det behöver jag. Följ efter dem. Ja, jag följer er. Så du litar på dem alltså? Ja, men vad ska jag göra då? De är snälla. Jag tror att de blir arga ifall jag försöker gå. Så känns det. Ja. Jag undrar hur de har fått liv. De är ju leksaker. Ja, exakt. Har de satt in barns själar i dem? Säkert. Ja. Säkert har de det. Ja, Vad är det nu? Vad gör de nu? Vad gör de? Ja. Sätt dig, ställ på hissen och åk ner i underjorden. Ja, det känns ju bra. I'm not your enemy. Nej. But I can't just let you leave. Nej, men gud, vad är det de ska göra nu? What's happening down here is bigger than all of us. Nej. Okej, du är på väg upp, det är positivt. So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Who've tortured us. I didn't act alone. They're disciples of the original. The prototype. Va? Jag vill inte ha hämnd. Jag vill bara gå. De kan inte låta dig gå igen, för de sa ju det. Ja, men varför? Va? De dog nu? Nej. Jag trodde de dog. Vad håller ni på med? Ska du trycka på knappen kanske? Hon sa, will you do the honors? Jaha. Nej. Titta omkring. De ska ju säkert visa en film eller något. Jag är uppe här i himmelgrejen. Men vadå, är du död nu? Nej. Vad vill de? Jag vet inte. Vad vill de ha av mig? Nu kanske du ska åka ner igen. Du ser, verkar ha satt igång hela maskineriet där nere. Jag ställer mig här då. Aha. Ja. Prototype knows we're coming by now. Nej. Try to escape. He'll kill you. Men varför? Reach that front door. He's the reason I was trapped in that god awful case for so long. You have no idea of the things he's done. Let me help you kill him. Okay. Let me help you save everyone. Jag vill inte det. We've all seen you. How capable you are. Ja, du är kapabel. Jag vill inte. Jag vill ju bara ta mig härifrån. Jag vill ju inte döda honom. You are perfect for this. Just a Huggy Wuggy heter den första och sen Mommy heter den andra. The final obstacle the prototype has placed against us. We can't stay here. Keep yourself safe. Ollie will call you. Jaha, jag ska bara gå nu. Vart skulle du någonstans? Jag vet inte. Men hon sa ju det. Höll du inte koll på vad hon sa? Nej, vad sa hon? Att du skulle någonstans. Nej, jag höll fan inte heller koll. Jag okej, du ska inte. Ju... Nu berättar de säkert. Hey, it's me again. It seems like Poppy explained everything now. And she turned on the dome's backup power. Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone. Jaha. You should be able to find a big power cord somewhere around the porch. Ah, det är ju den som vi tittade på förut. Är det här Home Sweet Home? Ja, det är Home Sweet Home. Nej, inte där. Sen, på höger sida där. Där. Vadå höger sida? Den sidan. Gå upp på the porch. Aha. Och sen på höger sida. Där. Och sen i elskåpet. Jaha, just det. Vi har ju tittat på den innan. Den är ju öppen nu. Ja, nu har du den. En gång till.
Ja, jag ska ha den. Ja, hon skulle ju dra den till under statyn. Lyssnar du inte på vad de säger? Nej, jag tar inte in det. Varför inte? Ja, men vad ska jag göra? Ibland så bara, det, liksom, jag är ju taggad här nu. Ja, du ska in där i alla fall. Ja. In under statyn, sa hon. Inte där. Okej, okay, det fanns en annan ingång. Nej, nej, gå tillbaka, gå tillbaka. Gå tillbaka, gå tillbaka, gå tillbaka, tillbaka. Vadå tillbaka? Tillbaka mot där du kommer ifrån. Jaha. Ska jag tillbaka dit? Nej, alltså där sladden kommer ifrån. Ja. Yes. Jaha, hitåt. Yes. Här någonstans. Känns det väl rimligt. Till under här. Under statyn, sa hon. Okej, men då kikar vi runt här. Det var ju en dörr. Där är en dörr. Där är en dörr. Ska vi gå runt där? Vänster. Där, där. Det är lite game designery. Ja, just det. Okej. Okay. Du ska ju dra den till generatorn. Där, där. Vad ser du? In här? Nej, höger. Där. Ah, okej, okay, men vilken av dem då? Vet inte. School, okej, okay, vänta, home sweet home. Där ja, kanske då. Ja, det står home sweet home. Ja, det är det. Tryck in där. Ja! Ah! Awesome! Look at that! Ja! Remember that generator you turned on inside of home sweet home? Well, that was a backup generator for just that building. Jag fick en nyckel. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. Jaha, alltså det ja. De sa är att du ska få igång gaskammaren. Ja. Det känns också fel. Ja. Det känns som att de lurar dig. Och att de är prototyperna. Ja, exakt. Your best bet is probably the school. Okej, jag ska till skolan. Ja, du har redan jag tagit. Har redan tagit har det. Jag går till skolan. Är det skolan? Ja, det var det. Nu ska du hämta en elkabel därifrån också då. Ja. Men du måste ju sätta igång skolan. Så idag blir skolavsnittet. Ja, just det. Jag ska bara in då. Det fanns ingen så här på utsidan här. Ja, du kan ju... Nej, det var inte skolan det här. Vad är det här för något? Ja, det här Kolla är väl något slags står. Courtroom. Ja, det är court. Courtroomet. Det är det courtroomet. Ja. Ja, ja, ja. Gå till skolan. Ja, titta här kan man se. Ja, ja, ja. Playhouse, school. Då är det den. Ja, det ser ut som den. Det är inte lika läskigt, är det skönt? Nej, ja det är skönt. Ja, det känns som att nu är det ju ganska det är Kan ganska du dra sladd därifrån redan eller? Där, nej, den är inte öppen. Nej, just det, den ska öppnas. Du måste ju gå igenom en hel bana igen säkert. Ja. Ja, då blev det läskigt igen. Det här kommer ju säkert vara ännu svårare. Ja, det jobbiga är att det har redan varit ganska svårt och ganska läskigt. Och ja. Det är inte ens, liksom, det var bara början ju. Mm. Det värsta kommer ju komma nu. Det kommer börja. Ja, Åh, oh, herregud. Ja, nu kommer det äckelpäckelmusik också. Om, så länge den inte jagar mig. Okej, make this quick. Nej, make this quick. Okej. Okay, Nej. They're not your friends, tror jag att hon skulle säga. För helvete. Dit ska du ju med elen i alla fall. Ja. Mm-hmm. Oh, vi har ju alla härliga minnen från. This is Mr. Light speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. Miss Delight, Jennifer. Vilken delight vilken hon är. Vilken himla delight det kommer alltså bli. Alltså hon kommer ju vara fantastiska att göra med. Vi har ju alla trevliga minnen från vår skolgång. Jennifer, du har väl bara trevliga minnen bara från din skolgång. Bara, nice. Oh ja. Ja, lärarna. Ja, otroligt. Varför springer du mot henne? Nej, men det gör jag inte. Hon var ju där borta. Det var ju där jag kollade. Åh, jävlar. Fuck. Såg ut som en av dina gamla lärare, Jennifer. Åh, fy fan. Inte... Vad heter inte Kajsa. Kajsa, inte Kajsa. Ja, min gamla lärare är Britt-Marie. Åh, fy fan. Ja, ett batteri. Ja, det ska jag ta. Det lär du behöva. Ja. Det är ett sånt där härligt hitta batteriet ställe igen. Ja, shit vad trevligt. Det älskade vi ju sist. Ja, det gick jättebra sist. Du vet inte alls att vi höll på i 50 minuter med att hitta ett batteri. Absolut inte. Ja. Där, gå fram där. Det känns som att det är... Är det game designer? Inte ditåt då? Nej, det är där du kommer ifrån tror jag. Där borta var Mr. Light ju. Ja, just det. Oh, där är jag. Så ja.
Vad är det som är läskigt med batteri? Nej, men jag vet ju att den är här. Där är ett till batteri, där inne. Ta det. Oh. Ta det. Open. Ta det. Ja, men hur? Men ta det! Ja, men hur? Jag måste ju, det finns ju inte ens någon öppningsgrej här. Någon öppningsgrej? Vad fan snackar du om? Nej, men det finns ingen dörr eller någonting. Du får bara ta det. Gå in i det rummet och ta det. Okej, så här då. Så. Ja, varför händer ingenting? Så, nej, jag men, vet inte. Men finns det någon, är det någon öppning i taket där som du kan hoppa ner i? För då måste du ta det upp på övervåningen, typ. Det där... I buren, såklart. Fattar du väl? Ja, men vad fan! Här, nej. Ja, det är en öppning där. Det är, det är det. Ja, där. Vad fan ser du? Ja, där. Så att, okej, vi ska alltså upp. Okej, jag behöver någonting som känns upp. Det, precis, vi behöver något som känns upp. Där känns upp. Det är ingenting. Tänk att du ska upp. Det är jobbigt att titta i taket. Ja, för fan. Det finns en typ liten ingång där borta i hörnet, eller? Vad här? Varför läcker det från corkboarden? Jag vet inte. Men där kan du ju gå vidare, känns det ju som. Ja, bra, Jennifer. Jag kan. Game mechanics. Ja. Här var ju Mr. Light dock. Ja, jag vet. Vi såg henne. Det är det jag inte. Men ja, det här är det hitåt av. Du måste ju för att du kan ta dig kanske upp här. Wait. I recognize you. Hon yes, ser dig. I remember. You used to work here. How are you? Där kan du komma upp alive i taket. Huh? Ja, ta tag. Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Nej. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety. Jag kan gå sen. Jag går sen. Hallå. Hoppa ner. Hopp, hopp. Hoppa ner. Hopp, hopp. Hoppa så ner. Ja! Åh, jag har den. Hur ja kommer jag ut nu ja då? Ja. Måste du tillbaka? Kolla om det går att ta tag i någonting där uppe. Ja. Ah. Måste tillbaka. Ja. Det kan jag. Ja! Kom igen då. Hallå. Hallå. Ja, så. Ja! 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 Det är ju alltså inte... nu kommer du ju lätt starta på Mr. Light alltså. Men det är hon ju låter inte ju som en härlig delight. Det är ju inte oh shit, var det hon? Nej, sluta, sluta. Nej, det var inte hon. Ja, det var nej väggen. Ja, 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 men okay, för fuck's sake. Ja, ja, jag tryckte det, var Mr. Light. Nej. Ja, ja. Shit, hon verkar ju som en sån delight alltså. Nej, nej, nej. Mm. Är det en sån här lärare som ger en slag med linjalen på fingrarna? Ja, det måste ju vara. Det låter ju delightigt. Ja. Åh, gud. Ah, nu har du el där. Då kan jag hämta el och sätta på elpluppen längst bort i där Mr. Light gick. Vad var det? In där så, eller? Ja, du måste tillbaka där du var. Okej, men då tar jag här. Ta lite el. Nu måste du skynda dig, för det räcker inte hur länge som helst. Men skynda dig! Ja, men jag skyndar mig allting jag spring kan! Spring! Spring! Till vänster! Till vänster! Till vänster! Fuck, nej! Fuck. Du hann inte, Jennifer. Nej, jag vet. Jag du vet var för långsamt. Du fastnade. Ja, jag gjorde det. Du borde varit bättre. Ja, men jag gör så gott jag bara där, ta någonsin därifrån kan. Så, nu spring. Så. Och jag är långsamt. Spring, spring. Och så där, sätt in där. Ja! Ja! Och där är Mr. Light. Nej, nej, nej. Det är det inte. Nej, nej, det var det hon inte är inte här. Nej, jag ljög. Ja, jag du ljög. Jag ljög. Du ljög. Åh, video! Vart är videobandet? Fuck. Och vi kanske får se en föreläsning av Mr. Light. Jag vill inte det. Jag vill höra vad Mr. Light har att säga. Nej. Vart är videobandet? Jag vet inte. Ser du något? Ser du något band? Vart är det någonstans? Sätt på lampan. Men jag har ingen lampa väl? Ibland sätts den på. Ja, det gör den inte nu. Ett gult videoband. Ja. Nej, det lös också innan. Det stället där bandet var på. Det gjorde det. Ja. Då borde vi gå till ett ställe. Kan du öppna den där? Ja. Finns det ett band där som kanske gömmer sig någonstans? Bö. Där upp kan du ju åka. Fan. Det är jobbigt. Whee! Att det liksom, det fortsätter ju bara. Whee! Det är evigheternas evighet. Ja. Jag vill inte vara i de här. Oj, oj, oj. Här känns det som. Tänk om Mr. Light kommer där framme. Då hade jag blivit kär. Nej. Hon vill ju döda oss, hon Joel. Hon behöver ju en fru, Jennifer. Jag vill inte ha henne. Oj, jävlar, det var hon, Jennifer. Åh, fy fan. Du måste ner där. Nej. Du måste ner där. Måste jag det? Jag kan inte hoppa över, eller? Jag vet inte. Testa. Ha, jag kan. Nej. Nej, det var bara ett stopp här. Okej, du måste ner där alltså. Men hon har gått, hon är inte där. Nej, längre. Precis, hon är bara bakom hörnet.
Nej, det går inte att gå ner där. Ja, vad skönt. Oj, vad bra. Oj, okay, vad skönt. Ja, men då fortsätter rakt fram då. Ja, men det går inte. Säker? Eller nej, det var inget. Det går. Okej, jag hann inte ens. Listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. Nej, men... Nej. I look forward to finding out. Okej, hon är ingen människa, Jennifer. Hon är någonting annat. Ja, det är verkligen. Den där bör ju putta på, den där lådan, så att du kommer ut genom dörren. Den här? Nej, vilken? Så att du kommer ut genom dörren. Ja, just det. Okej, då är den ur vägen där. Ja, du lär ju behöva hämta el där för att trycka på elpluppen där. Det är den där du ska ela. Och så är där. Mm. Ela upp den där. Nej. Tvärtom. Vadå tvärtom? Hämta el från rummet du var. Ah, just det. Ja, ah, just det. Yes, nice. Wow. Nu snackar vi. Wow. Åh, fy fan. Finns det ett VHS-band där inne kanske? Nej, nu stängs den bakom dig. Ja, det känns ju gött. Åh, fan vad trevligt. Finns en clown där? Va? Nej. Jag har den. Åh, det är så hon ser ut. Kolla. Åh. Ja, det är hon. Hi sisters. Fan. Jag fick en lapp nu. Ah, nice. I'm sorry, I had to eat. I had to survive. I ate them. I had to. Ja, så det har varit en lite Society of the Snow här inne. Ja, just det. Där har vi det. De har ätit upp varandra, barnen. De föräldralösa barnen har ätit upp varandra. Jag tror att Miss Marple har ätit upp barnen. Det känns som att hon ångrade sig inte tillräckligt. Ja, där är en dörr. Ja, då tar vi. Nu kör vi, Jennifer. Here we fucking go. Där är generatorn. Nej, gud, du blir så högljudd. Det är jag blir jätterädd. Där är generatorn, Jennifer. Okej, men här ska vi väl ta el då? Jag vill koppla ihop dig, verkar det som. Ja, jag måste koppla mig till någonting mer då. Så. Och så. Nice. Spring, Jennifer, spring! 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 Shit! Jag det. Du måste ut. Det där är det enda du behöver göra. Sen måste du ut i byggnaden. Men dörren är ju stängd ju. Dörren är ju stängd efter mig. Jag kommer inte ut där. Eller? Du öppnades nyligen. Jag ska inte för... Ah, spring. Hon kommer väl nu. Oh, fuck. Okej, okay, måste bara ut. Fuck. Måste bara fuck. Kolla bakom dig. Är hon efter dig eller? Nej. Åh, hon är inte efter mig. Det kanske är lugnt. Det kanske inte har hänt än. Ja, men då måste du ju tillbaka och sätta in elen igen. Fy fan. Okej, men... Elen är på. Nej, det var så här innan. Hon har inte kommit än. Men så här då. Ja, hon har inte kommit. Vart ska jag sen? Ska jag ut där sen? Kanske. Där står det faktiskt exit. För det känns som att den här... Det kanske inte stängs i och för sig. Där är exit, ja. Det betyder ju att det är exit där. Ah, okay. Så att du måste runda henne och sen springa ut genom den dörren. Den fungerar ju säkert sen när du väl fått el i systemet. Ja, just det. Ja. Okej. Okay. Sätt el i systemet nu då, så får du bara ta det. Att hon kommer springande där. Fuck! Spring, Jennifer! Nej! Spring! Fuck! Jag kan inte öppna dörren! Det gick ju inte att öppna dörren nu. Men då borde ju det här gå. Ja. Nu kommer hon. Okej. Okay. Jennifer, när du tittar på henne, tittar då på henne. Står hon still. Ta batteriet! Var ser du det? Det är på vänt där under dig. Precis. Aha. Så att när du tittar på henne så är hon still. Åh, fy satan. Jag tror att du ska ut, Jennifer. Alltså ut därifrån du kom ifrån. Okej. Okay. Av någon anledning står hon still när du tittar på henne. Ja, det kan jag göra. Så att för att skydda dig så tittar du på henne. Nu kommer hon ju. Titta på henne. Ja. Backa ut genom dörren. Okej, okay, vilket håll var det nu då? Vet inte. Du behöver ju se dig omkring. Okej, okay, bra. Det är dit att jag ska. Eller bakåt. Ja, kuta där den. Det är rakt ditåt eller ut. Ja. Och så vänder jag om. Hon är inte där. Okej, tryck in batteriet. Där är hon. Tryck in batteriet i socken där. Så ja. Nu kommer det öppnas bakom dig. Så. Okej. Okay. Kan jag dra ut den? Du måste ju se vart du... Ja, bra! Ja, nice! Men hon är inte...
Är hon fast? Jag tror kommer hon fast, igenom där? Hon är fast. Hon är fast. Hon är fast. Hon är fast. Okej. Okay. Fortsätt springa. Hon är inte fast där alltså. Hon kan ta sig vidare. Ja, men jag tror inte jag förlorade inte. Det här var menat att hända, tror jag. Nej, du dog. Nej, jag dog inte. Det tror jag inte jag gjorde. Eller? Joho. Joho, det gjorde jag. Du dog. Du jag dog. Ja, men vad fan då? Det är det första som händer här. Hon drar ju sönder skiten. Ja. Åh, vad bra. Ta batteriet. Behöver du backa ut här? Här kan du ju typ lite halvt kuta bara till batterisocken nu. Nej. Hur gick jag? Ja. Så gick jag. Ah! Nej, jag tittar på dig. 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 Nej, det gör du ju inte. Jag tittar på dig. Vänta, vad fan? Men jag glömde bort åt vilket håll det var jag skulle gå. Det vänta finns en nu. Dörr. Det här kommer ta tid. Ja, det kommer ta tid. För du kommer inte heller sluta vara rädd för det här. Nej, det kommer jag inte. Okej, men nu står jag precis vid dörren. Ja, nu kom, alltså hon kommer ju nu. Ja. Vi tittar på henne liksom. Ta batteriet. Ja. Så spring, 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 spring. Batteri, in i batterisocken. In i batteri. Nej, men nej! För fan! Men det är lugnt. Nej, det är inte det. Det är jättelugnt. Ta batteriet då. In med den i socken. Men alltså, varför sätter du inte in det? My god, Jennifer. Okej, så, backa bak. Så, backa bak. Då ska jag ditåt sen. Jag vet inte. Spring nu för fan. Bara se. Spring. Spring. Jag springer. Det här är så mycket jag kan springa. Kuta. Ah, fuck. Okej, vad ska du göra? Behöver el i den. Okej, du behöver hämta el någonstans. Just det. Okej, titta på henne. Det är ditt försvar. Det är ditt försvar. Du behöver analysera vart elen är ifrån. Så titta på henne när du går förbi henne nu. Okej, skrik ifall du hittar el. Ja, precis. Fortsätt titta på henne. Är det in genom dörren där? Kan vara. För det suger ju i så fall. För då kan jag inte titta på henne. Var men det kan ju vara i det där rummet som är till vänster om dig nu också. Ja, det går. Ja, nu. Vad är hon? Där är hon. Okej, bra. Okej, kolla omkring lite i det där rummet. Där är det. Okej, där kan du hämta el. Sen behöver du springa förbi henne. Det är om du ska... Jag behöver kalla hit henne precis, närmare. Precis, det är om du ska ta henne närmare. Men gör så att... gå till vänster. Gå till vänster här. Vänster. Och så titta bort från henne lite. Precis, lite närmare. Så du kan ta dig ut genom... Nu. Det räcker. Oh, nu behöver du ta el. Och sen tittar du på henne direkt och så tar du dig mot dörren. På höger. Och så titta på henne. Och så nu tar du mot dörren. Tänk på att det... Spring. Det går bra. Fan! El in i grejen. Okej! Nej! Titta på henne, det blir ett försvar. Ta det lugnt, Jennifer. Vet du vad, du skulle kanske kunna hämta el genom fönstret där. Nu står hon i mitten av allt. Ja, men du kommer förbi henne bara du tittar på henne. Det är lite läskigt där. Jo, tack. Åh, fy fan. Åh, helvete. Nej, men du behöver kuta. Och så titta åt höger. Fan, vad men var kuta var då, Jennifer. Efter dig. Men vad i helvete var det någonstans? Hon kommer döda dig, Jennifer. Titta på henne. Titta på henne. Okej, men Joel, visa. Gör du första då? Försöket. Ja, okej, okay, gör du försök. På ett försök. Ett försök. Det kommer inte gå. Nej. Det kommer inte gå. Vad gör du nu? Vad jag gör? Ja, det ska ju in genom den där dörren där. Kolla. Ja, där är ju dörren öppen där. Inte lätt det här. Nej, kan jag säga. Det är det jag säger. Det här är skitsvårt. Mm. Och spring. Och titta på henne. Okej, och vad händer nu? Det är också så här svårt att orientera sig. Ja, jag vet. Du har ju ett ganska schysst försvarssystem här ju. Ja. Så det spelar ingen roll om hon kommer nära eller inte. Alltså det... Gå inte för nära henne för då kommer hon ta dig. Fan också! Åh, akta dig! Åh, fy fan! Åh, fy fan! Fan, jag var ju så nära att komma vidare där.
Men Jesus Christ! Oh! Alltså... Oh, okej, okay, Nej. Men Joel, du får ju erkänna. Det här var skitsvårt. Nej, det var lätt. Nej, det var det inte. Jättelätt. Det här var skitsvårt. Ja, Jennifer, då är det din tur att ta över här. Nu är Miss Delight delighted. Okej. Då går vi vidare då. Men nu känns det som att det här var ju läskigt. Ja. Så nu kanske det inte liksom kommer något mer läskigt på ett tag. Nej. Så kanske man kan tänka. Skulle du inte titta lite närmare på liket? Men nej, nu är det någonting. Nu det går du, inte. Du går ju det går inte. Okej, okay, då går du fortsätter ut där. Yes. I'm Hoppy Hopscotch. Wanna try hopping to the moon with me? Är det här något jag ska ha? Oj! Oh, titta där! En liten grej. Ja, nu har jag den. Åh, oh, är det en pistol? Det är det. Shit. Det känns jag får skönt. Skjuta folk. Ja, det känns som en bra grej. Det måste grej. Kännas jätteskönt. Men det känns också obehagligt, för då kommer det ju komma någonting som jag behöver skjuta snart. Mm. Och det gillar jag inte så mycket. Okej, okay. Men nu är jag ju här. Ja! Och här finns det ju inte något. Men du kanske ska skjuta på något. Skol! Oh. Spara på skotten, det är bara fyra jävlar, kvar. Nu brinner det där. Ja. Skol, det var där du kom ifrån. Ja, precis. Okej, men du ska så ner var... i kloaken. Där är ett batteri. Du kanske ska ändra till vanlig hand utifall du, så att du inte... råkar. Ja, exakt. Ja, men nu har jag ju det här batteriet ju. Ja, men det då var ju jättebra. Ja, då kan du sätta in det i den batterisocketen. Så. Ja. Släpp ut mig. Åh jävlar, vi är nere i katta fucking komberna. Nu är någon himla grotta här ju. Ja. Jag vill se på band, videoband. Men det finns ju inga band. Men kan du öppna den där lådan som är bredvid då? Där, kanske finns ett videoband i den. E. E. Ja, men tryck jag trycker på E. På e. Det går inte. E. Jag trycker på E. Ja, men i såna fall. Ja, så ta det lugnt. Då har du gjort allt du kan ju. Jag har verkligen gjort allting jag kan. Vart är videobandet? Det finns inte. Där ligger det ju. Nej, det här är ingen sån. Det här är någon. Jag vill inte på film. Det där är någon himla så här. Kan jag få titta igen på VHS? Där! Ah! Ja! Oj, vilken tur. Ja! Oj, oj, ja! Vilken tur. Det är en tass. Det är inte så hand. Nej. Hell, we're not even allowed to talk to these kids. Varför har de ens spelat in det här? Ja, det orkar jag inte. Nej, vi skiter i det här. Mm. Nu går vi. Det är om man vill ha lore. Man tittar på dem där. Ja, vi behöver ingen lore. Nej. Låt oss kolla på vart vi är någonstans. Vi är liksom i någon slags så här, underground, verkligen. Här ska vi hoppa. Vad är det här för leksaksfabrik? Vi är ju trots allt i en leksaksfabrik. Ja, här ska vi hoppa. Och dö inte, för då måste jag göra om hela den här springa grejen. Nej, men det har savats nu. Ja, har det? Ja, det tror jag i alla fall. Såg du att det gick? Det gick, Joel. Ja, det gick. Det gick ju. Det gick faktiskt. Åh, fy satan. Det känns... Det är bra om man har lite, precis, lite momentum. Du ska ju ner dit, ja. Så spring och sen hoppa. Det där är ju ingen momentum. Men det går ändå. Titta, det gick ändå. Ja, men det är ju inte rätt. Men... Nej, men det gick ju bra. Ja, in genom dörren. Ska jag inte titta vad som hände där borta? Ja, det är ju för sig lite game designer i där borta. Ja, det här, jag tror inte det går inte. Okej, där kunde du ta lite el och sätta dig där. Just det, jag behöver grön hand. Nej, tillbaka. Grön. Där. Nice. Wow. Vad hände? Jag har ingen aning. Men titta dig omkring. Händer det verkligen någonting? Ja, något händer. Jag kanske kan öppna dörren nu då. Ja, kanske. Det hade väl varit jättekul. Den var låst eller? Ja. Fortfarande. Nähä. Ja, men jag fortsätter väl gå då. Ja. Eller här? Nej. Ja, den behöver ju lysas upp såklart. Testa igen då. Du aktiverar ju den. Just det. Så du måste sätta den och så byt till hopphand nu. Efter du har elat. Ela först. Nej. Och så ela. Så, nu är den aktiverad.
Hopp, hopp. Ah, såg du? Det där var jättebra. Det var det. Jag gjorde ju det snabbt och jättebra. Jo, det är ingenting. Det där var ju typ som det jag gjorde nyss, fast 100 gånger om liksom. Fast jättemycket svårare. Oh ja. Jättemycket svårare. Det var väldigt mycket svårare, det var det. Det var inte att jag gjorde det typ, jag satt i typ en timme och försökte. Oh my god, ska jag? Aha. Nej, du måste vara snabb där. Ja. Måste du alltså tillbaka och göra om allt. Måste ja. Göra om allt alltså. Okay. Men var snabb nu. Jag kommer vara jättesnabb. Okej, okay, så. Ja. Ja, men ge mig tvåan då. Det är... Varför? Men låt mig vara! Fel fucking nej, oh my god, nej, låt mig vara! Nej, det här, du går... Ja, nej. Okej, det här kommer... Nej. Fortsätt nu då, skynda då. Oj, ingen. Nej, men. Låt mig vara. Ibland blir det fel. Efter det här har vi Toy Store och Courtroom kvar. Att klara av. Men vi kommer Joel... inte klara av det här. Det blir ju minst två parter till av Poppy Playtime. Alltså för helvete. Så, det där var sista. Det var sista. Det var sista. Oh my god. Jag bad till Gud att du skulle fixa det. Gjorde du det? Ja. För att du verkligen inte vill, du inte se mer när jag gör det är jobbigt när man är fast på samma enkla ställe i 15 timmar. Fast det är inte, det var inte 15 timmar. Nej, men det kändes. Och det var inte enkelt heller. Okej. Analysera allting nu här. Men det känns som att... Hoppa snett ner. Du tror inte att jag ska försöka ta mig dit på något verkligen sätt. Inte. Nej. Okej. Okay. Du blir så arg ifall jag misslyckas nu. Oha, jag gjorde det. Det gick jättebra. Ja, det gjorde nej, det faktiskt. Nej, jag blir inte arg om du misslyckas. Jag blir arg om du misslyckas och liksom inte försöker. Jag försöker hela jo, fast tiden. Nja. Fast vadå nja? Okej, vi fortsätter bara. Jag försöker ju. Okej, men här... Nu blir det komplicerat här. Fast det här har vi gjort 100 gånger igen. Ja, men var ska den liksom ta vägen någonstans? Där känns rätt. Den ska vara där, ja. Ja, sen ska den riktas om. Så du kan ju hoppa upp där och rikta om den. Innan vi börjar. Men jag tänker, de här ska ju... Vi ska ju hoppa upp där och rikta om den innan vi börjar hålla på med något annat. Rikta om dem innan vi börjar hålla på med något annat. Jaha. Rikta om dem innan vi börjar hålla på. Ja. Varför är det så många... Och här vill den att jag ska hoppa en massa också. Momentum kanske då. Så du måste, det är det här som gör att du dör hela tiden. Du måste kolla på knapparna. Ah, för helvete. Det går, jag fick momentum. Jag sprang. Jag höll inne springknappen, ja, men det räcker inte, du måste också överleva. Ja. Den är rätt riktad redan. Ja. Den var bra, ja, men var... Nej, den var ju rätt så var... Ja, du måste... Släpp den. Den här, är den också rätt kanske? Ja, men titta. Mycket momentum bra. Nu då. Jag springer nu. Med springknappen. Ja. Så mycket, så snabbt det går. Så snabbt det gick. Helt 100% momentum. Mm, varför går det inte då? Exakt. Där! Jag gjorde det! Varför gjorde du inte så från början? Ja, men vad fan? Det är inte så jävla enkelt. Du behöver ta det lite lugnt, Jennifer. Ja, men jag tar det lugnt. Gör du? Jag tar det jättelugnt. Okej. Okay. Så, och då ska vi ner där, ja. Tänker jag. Ja, och så ska den där riktas rätt då. Så självfallet. Fel, nej. Nej, nej, nej. Ja! Där, ja! Nu är allting rätt riktat. Nu behöver vi ställa in allt. Och nu måste du hoppa över där och inte dö. Ja, blir du arg om jag dör? Nej, men väldigt, väldigt besviken. Mhm. Ja! Den var inte ens svår. Nej, precis. Men jag tror att du kanske inte håller in själva... Jo, men jag lovar. Alltså, jag vet ju vad shiften gör. Ja, men du kanske inte håller in tryckknappen tillräckligt länge. Okej, då är det den. Ja. Så. Det räcker nog, ja. Och så dras bak. Ja. Och så kolla där borta vid dörren. Ja. Ja, men titta, ja. Nu måste du bara klättra upp och hoppa över det stupet som sagt och inte dö där heller då. För om du dör nu måste du göra om allt. Även ja, det vill chasen. Jag inte. Nej, det kommer jag inte behöva. Du ljuger ju. Det är inte chasen. Tänk att du behöver göra om chasen. Bra! Mm, jag nice! Den! Let's do this! Det här var ner här. Okej, den åkte iväg. Men då är det ju rätt. Då vet vi ju att det är rätt i alla fall. Jo, för nu åkte den iväg. Kolla, når du spaken härifrån? Spaken den... Ja, det gör du. Det gör den du. Där. Ja, stäng av spaken. Så väntar vi nu tills den kommer tillbaka.
Så, nu ställ dig här då. Och nu, tryck på spaken. Om du når den. Ja, du gör åh! Det. Ja! Ja! Joel! Jo, ja, den är på väg. Den behövde bara inte en stund. Ja! Ja! Åh, jävlar! Damn! Shit, det där. Gameplay. Gameplay? Av mig. Ja, jag som kom på det. Men nej, ja. Som jag gjorde. Du blev ju till och med imponerad över mitt tankekraft. Ja, men det jag blev imponerad av mig själv. Vad bra jag gjorde det där. Ja. Oj, det här känns illa. Alltså. Ja, det här känns ingen bra. Vad finns det nere nu? Okej, okay. Ja, det vill bara hoppa ner här. Och vad högt det låter. Oj, oj, oj. Dö inte. Nej. Dit, där kom mig. Du ifrån, Jennifer. Jag försöker. Det är dit du ska. Åh, jävlar. Åh, vad är det? Det är något. Är det döda? Är det skelett? Är det kroppar? Ja. Det där. Åh, fy fan, vad äckligt. Okej, okay. Ni hoppar ner här då. Är det ditåt jag ska? Ja, ja, ja. Buffon! Nej, fucking helvete. Fy fan. Gå, alltså gör det du gjorde fast bra. Mm-hmm. Lätt. Mm-hmm. Det är en lätt regi. Du tycker det, ja. Ja, bara, gör det jämnt fast bra. Ja. Men varför tittar du bakåt? Hur var det nu? Just det, så var det. Herregud. Jag fattar inte vad som... Okej, men då går jag. Oh. Oh. Bra, Jennifer. Nice. Så. Okej, okay. Och nu ska där jag det känns som någon typ av exit. Kommer den här gå sönder nu? För då säkert. Blir jag arg. Så. Vi går och vi går. Där är en handflata. Det brukar alltid vara handflator vid exit. Ja, det är bra. Playhouse restricted area. Ja, det känns ju inte som att jag borde. Men det betyder ju att vi är inne i playhouse nu. Har vi klarat av skolan nu? Jennifer, ja. Vi har kommit till playhouse. It's playhouse time. It's playhouse time. Yeah. Vi klarade alltså school. Ja. Det här har varit Poppy Playtime chapter 3 part 3. Ja. Vilken tid vi haft. Verkligen. Oj oj oj. Tack för att ni tittade. Gilla videon, prenumerera och så ses vi i part 4 för det här är långt ifrån över. Jajamän.